Ja, hejsan gott folk, då är vi live. Välkommen Tim, Katarina och Stefan. Tim. Förlåt mig, Tintin. Jag ber om ursäkt igen, som vanligt. Och idag ska vi ta upp lite... Jag har lovat att berätta en del som... Ett ögonblick bara. Alltså... Det är så att Thomas Jutanäve kommer att med ett program om Palme. Och det ska ni hålla ögonen öppna för och titta. Så att om ni vill nu så kan ni säga vad ni tycker, vad ni tror om det här med Palme själv. Det är fritt fram. Ja. Ja. Ja, jag har ingen åsikt i frågan, för det är så många olika vägar att gå i det här, så att jag har inte forskat och lyssnat på allt, så att jag nämner inte någonting, så kan vi säga. Ja, Katarina. Jag följer både det här mordet och även på när det gäller Estonia. Mm. Och Jutanäve är oerhört duktig på det här att bjuda in gäster som en liten pusselbit här och en liten pusselbit där. Men vem det är som har gjort det här, det ligger väldigt djupt fördolt tyvärr. Men det är spännande, är väl kanske lite fel ord egentligen. Men jag hoppas att det kommer fram en dag, och den personen som har gjort det, om den fortfarande lever, då borde han få ett rejält straff. Det är min tanke. Vad grundar du på att det är en person? Ja, det måste väl vara någon som håller i pickadollen, eller? Ja, men att det kan inte vara flera stycken inblandade. Ja, det är väl bara en som har skjutit, skulle jag tro. Ja, en har skjutit, ja, men... Men sen är det ju mycket som ligger bakom. Det är ju någon som har sett till så att det är en person som tog Palme av daga. Och alltså, det kan ha med politik att göra. Det behöver inte ha med Sverige att göra ens. Men det är många som ligger bakom, tror jag. Jag ska komma med min... konspirationsteori då, min egna teori. Vad jag har tänkt. Jag har tänkt mycket på det, så jag läst en hel del om det, men jag säger inte att jag kan någonting om det faktiskt, bara för att man har läst om det. Men jag säger så här. Ja, det låter väldigt, nu får jag på moppo, som man säger. Vad är det som säger att inte Lisbeth Palme vill bli av med sin man? Som hade mycket konstigheter för sig. Men det är bara min konspirationsteori. Sen säger jag inget mer om det. Jag vet inte. Jutanäve får komma med sitt program. Jag säger inte mer. Så jag har sagt mitt. Så går vi in på ämnena. Eller om Stefan har något att säga. Nej, det hade du inte. Nej. Nej. Tintin kanske har något att säga. Ja, jag hade det. Nej, men det är så här. Det beror på vilken teori eller vad man ska säga man tror på, men det kan vara teatermord, det kan vara, och garanterat är det ju fler inblandade. Det ser bara, om man ser på Norge, så har vi den här Breivik som är på sjön. Jag menar, där har man ju kommit fram till, och även de som var där och hörde, att det var flera skyttar. Men så här är det ju, tror jag, att man ljuger så jävla mycket om ting. Så att i slutändan så det blir förvirrande för alla. Ja, men och, tror du inte det? Ja. Nej, men jag tror så här. Men han var ju ganska... det var ju folk som retades på honom ganska mycket. Jag vet, när jag växte upp så var det mina föräldrar var inte så här superglada i honom heller. Men nej, jag vet inte. Det var väl han som startade den här med immigrationen i Sverige. Vad man ska säga nu. Finns en poäng där? Varsågod.
Ja, nej, jag ska bara säga en grej här om, tack för det. Min tanke, han frågade om när han blir inbjuden, ja. Du blir gärna inbjuden vid nästa lördag om det passar. Jag har avslutat det. Nej, men för att avsluta, runda av där kring Palme då, så jag tror ju att det löser sig på bästa sätt. Jag menar, man slänger ut facklet här och där. Alla möjliga villospår för att förleda folket att tro något helt annat, va? Så ser jag på saken. Det har ju varit deras taktik i hur många år som helst att rikta fokus på en grej för att, ja, det ska du inte tänka på överhuvudtaget. Så tänker jag, va? Och så gör de i många fall. Det spelar ingen roll vad det än gäller. Det gäller det här bedrövliga kriget, vad som helst. Så ska vi inte tänka själva, advokat. Utan, ja, så. Ja, Stefan, varsågod. Nej, men jag tänker då göra lite reklam för Thomas där då, för han håller ju på och jobbat med detta i år, så att han har nog mycket kloka. Gå igen och titta på hans filmserie han har just om Palmemordet. Mm. Det skulle jag rekommendera. Jag har inte tittat på alla själv, för man har ett liv ibland. Jag har jobbat hela sommaren och det är svårt att hänga med i allt. Så är det tyvärr. Mm. Ja. Är inte det med Macke? Han har gjort program, eller? Vad sa du? True Crime, Matte, han som är den bästa på Palma, kan jag tycka. Ja, bland annat. Han bjuder ju in alla möjliga. Han får ju, han har connections. Han vet mycket. Jo, men grejen är det att jag tror att jag har pratat med Thomas om att jag skulle lova att tala om det här, för att det kommer ett program om det. Mm. Och det ska, håll kollen på det, för att jag tror att det är väldigt bra. För en gångs skull, alltså bra, vad är det för bra om det här, om ett mord? Men det kan vara bra på så sätt att, ja, det kommer upp andra nyheter. Okej, vi lägger ner det nu så länge, så jag vet inte mycket om det. Jag tar upp ett annat ämne. Alltså, det fanns ett program som heter Gräns i Ring P1. Där de säger, alltså det är inte jag som säger, utan det är i programmet. Kinas taktik för att få mer makt i Sverige. Vad säger ni om detta? Ja, men alltså Kina har ju hållit på med det här länge med att både kontrollera AI, kommer säga mig själv, att man kommer att ha koll på 2030. Mm. Så alltså, AI, du vet, man kan prata in och så vidare. Och det är ju skrämmande, för att där har vi problem. Algoritmer är en sak, men när du programmerar de här robotarna, det är fler som har varit inne på det här, men man ställer frågor, vad är det som är bra med SD framförallt? Då vill man kan inte svara på det, man vill inte ta upp det. Frågar om Vänsterpartiet eller de andra partier, så får du svar. Men det farliga med AI är att folk tror att de ska få ärliga svar eller riktiga svar med det här, men de får ju inte det, utan det är programmerat, helt enkelt. Mm. Och jag menar, Kina har gruvdrift överallt. De håller ju på att ta över hela världen, alltså Kina. Ja, absolut. Och det här är inte bra, alltså det är inte bra. Jag har sagt det här i 3 år. Men alltså, det är ingen som har lyssnat. Så det är så vanligt. Nej, men det är ju som du säger, Tim. Så jag fel nu. Mm. Så här är det, va? Att säger man en sak till folk ute på stan om en viss grej, till exempel. Om, ja, jag kan ta ur luften att så mycket kostar invandringen. Du pratar, säger de. Men nu har det kommit fram mer och mer och mer om det här med invandringen, hur mycket det kostar. Jag ska inte gå in på det nu, men det ligger någonting i det. I alla fall det du säger. Att
Men vad säger Katarina? Ja, nu vet jag inte. Nu trasslade vi nog till det lite grann. För det hade väl inte med invandringen att göra, det som du tog med Kina. Jag sa ju det också, om du hade lyssnat, att nu lämnar vi det ämnet och går över till det ämnet som vi höll på att prata om. Så var det. Jaha. Vad säger du nu? Ursäkta, då hörde jag. Jag får gå och tvätta öronen till nästa gång. Ja. Förlåt, men då måste jag använda Stefans ord här. Vad var frågan? Var det om invandringen eller nu? Nej, det har vi släppt. Det var Kina, det var ett sidospår som om invandringen. Kinas taktik för att få mer makt i Sverige, vad säger ni om detta? Jag vet ju det att de har ju visat även på Rapport och åtskilliga gånger att de har stått med kamera och spionerat och filmat. Det känner ni till, va? Det är inget nytt, va? Sen har de tillverkat sina grejer. Och liksom egentligen tagit ifrån oss våra kunskaper, och det är inte bra, tycker inte jag i alla fall. Vad säger du, Katarina? Jag måste säga att jag är lite dåligt insatt i just det du frågar om, det erkänner jag. Däremot det här med det Kina håller på med och har koll på folk och som också kommer hit till Sverige. Mm. På diverse sätt. Där om det tycker jag inte, och det kommer att hända här också. För det är på gång. Och nu så, ja, med sådana här pass och sådana här skit. Stefan? Ja, men Kina är ju ingen, de har ju de senaste, det är väl 15-20 åren som de har börjat köpa in sig i andra länder, om man säger så. Köpa till sig istället för att skapa själv, så köp, inte för att de inte är innovativa själva, det är inte det jag säger, men ta i Afrika, de bygger ju hela städer där för att kunna få ta över gruvor och få gruvnäring, och de har byggt upp infrastruktur i många länder. Alltså vi pratar inga småstäder, de har ju hur mycket folk som helst i Afrika som jobbar och sliter och bygger hus och sånt där åt afrikanerna. Och så får de då viss gruvnäring i de här länderna, och det tjänar de ju hur mycket som helst på. I Sverige är det ju alla vindkraftverken, det är ju kinesiska de flesta. De köper upp företag, alltså de har ju fått en pengamakt som... Få folk tror inte det, men USA är ju skyldiga Kina hur mycket pengar som helst. De har en jätteskuld till Kina. De har ju lånat hur mycket pengar som helst. Det pratas det aldrig om. Så Kina, de är en maktfaktor verkligen, och det kommer fortsätta så här ett tag till. Sen vet man inte vem det är som är störst i världen längre. Nej, alltså... USA har ju hållit på att försöka vara störst i världen. Men det har ju Kina sprungit om med, som man brukar säga på enkelt språk, hästlängder. Jag menar, det är... Många tyckte det var att det var bra att de köpte Volvo. Men så har jag frågat mig själv, varför köpte de Volvo? Har vi så dåligt ställt så att vi måste sälja ut allting till höger och vänster? Eller vad är det frågan om? Så tänkte jag, va? Men sen var det en annan grej, så är det så här att Kina, de har varit smarta. Jag ser inte något fel på Kina eller kineser eller någonting, det är inte det. Så det ska vara alla klart för sig. Men de har varit smarta, alltså, jag menar, tänk dig själv att ta över ett land utan vapenskrammel. Det är väl smart. Bara köpa upp grejer. Till slut så äger man både det ena och det andra, så har vi ingenting kvar. Och ja, hur det är med... Tin, ska du komma där? Hur det är med våran guldgruva? Jag känner inte ens till vilka som är ägare till det. Varsågod, Tin. Jo, nej, men det är väl så här. Kina har ju, som du säger, Stefan, också infrastruktur. De tar över även olja här i Norge. Och de har låga kostnader.
tack vare att, jag menar, Kina är ju kommunistisk diktatur, eller mig i alla fall. Och det man gör både i Afrika och andra platser, man ger lite och får mycket. Mm. Och det här är ju tyvärr inte så att det här hjälper folket på något sätt. Jag menar, kobolt vet vi alla vad det är. Då har man till telefoner, datorer och sådär. Mm. Men idag där har man börjat fundera på att upp till. Och det här är ju något som förorenar både vatten och annat. Så jag menar, och de andra som är nere i Afrika och andra platser som kobolten är ju giftigt. Det går ju direkt in i huden och du får problem om man säger så. Jag kan inte tycka att det är på något sätt från Kinas håll. Men så är det väl. Ja. Mycket farliga gifter som de jobbar med. Katarina? Mm, ja, det är Agneta Nils. Oj, nu försvann det bara för det. Som skriver faktiskt en intressant fråga i ämnet. Och då är det ju Schwabben som hon skriver här. Sa ju att vi inte ska äga något men vara happy ändå. Och då kan man ställa det här i förhållande till Kina som, det vet jag i alla fall, att, som har tagit över väldigt mycket och är på framgång. Mm. Hur blir det då för dem? Ja, det var en bra fråga. Men jag ska väl... Ja, det är ingen som behöver svara. Det är bara liksom bra att tänka kanske. Eller fundera på. Mm. Jag vill spinna vidare på det här med Kina. Och det grejen är det att... det är ju sant, som Stefan säger. De köper upp överallt där de kommer åt och kan köpa upp. Så gör de det. Så det blir en stor makt på så sätt. Men sen ska vi inte glömma en sak som kanske hör ihop på något konstigt sätt. Och det är det att Kina, Ryssland, Indien och så var det några till länder som skulle slå sig ihop och bilda en, vad den nu heter, jag lyssnar ju på BRICS, ja, tack för hjälpen, BRICS, ja. Och det står ju många länder och knackar på dörren, så att hur det blir med det har ju också, hänger ju samman det där med Kina och makt och sådana där saker. Då kan man ju vidareutveckla den här BRICS. Vad tycker ni om det, att de samarbetar med dessa länder? Bra eller dåligt? Jag vet att BRICS, för att Ryssland är inte med här. BRICS, vad det heter då? Ryssland är inte med längre. Är de inte det? Nej, de får inte vara med på samtal. Jo. Jo, det får de väl. Jo. Ja. De hade ju möte i framåt. De hade möte häromdagen nu, ja. Mm. Men det är ju det att Putin får inte vara med, för han får inte lämna Ryssland, så det var ju Anna Lavrov som var med istället. Men det är ju, de är ju exantal, jag tror det kommer bli 47 eller 57 länder som kanske ska vara med i det då. Ja. Tanken är väl att de ska skapa en egen valuta och ta bort dollarn som den största valutan, men då måste de, som jag har förstått det, så måste de ordna en egen centralbank och koppla sig till. Måste de ju koppla ur sig ur Världsbanken, som jag har förstått det, eller ja, vad det nu är de har. Och det kanske inte de är så sugna på att lämna dollarn riktigt så. För det är ändå störst. Här skriver din kompis Stefan. Jo, men Putin fick inte komma dit för risken för att bli gripen. Ja, det är klart att han inte åker dit då. Han är med i gänget. Ryssland är med. Men av försiktighet så åker inte Putin dit. Det ska inte jag heller göra. Nej. Ja, krigsbrott är det därför. Ja, det är ju det. Och jag vet inte, är det inte NATO som har gjort de största misstagen här? Att försöka kriga på en annan kontinent där man inte har att göra, det är NATO. Ja, jag håller med dig där. Att, hur många krig har inte NATO startat, eller hur, håller på att säga.
Men där USA har varit inblandad, det är ju verkligen många krig jämfört med Ryssland, om man säger så då. Och vad är orsaken? Det är ingen som vet orsaken till det här hemska kriget. Det är ingen som vet det. För vi får inte reda på några riktiga nyheter från SVT alls. Så det är helt värdelöst. Och jag menar, jag kan bara säga, jag har erfarenhet att jag har ringt P1 och vill prata om det här med det här kriget som är fruktansvärt. Tror ni att jag kom med? Jag har varit med många gånger förut och de vet vem jag är. Nej. Men sådana som har huvudet under armen, det, ja, det kanske jag också har. Men de får komma med. Så är det. Jag gjorde ett skämtprogram. Det är ett dåligt skämtprogram om det är nu i natt faktiskt som jag la upp. Om Ring P1. Ni kan lyssna på det om ni orkar. Att, ja, det var bara lite utanför ämnet. Men jag vad tror ni om det här med BRICS? Tror ni att det blir något bra för de här länderna att lämna dollarn som de vill gärna göra? För att de stöttar ju mycket på guld. Det har jag ju fått reda på då. Kan jag börja med Tin? När jag säger så här, guld eller metaller är värde så, det har ju alltid ett värde. Mm. Och därför är det ganska smart egentligen att ha lite investeringar i guld eller silver i alla fall. För att, jag menar, oavsett, dollarn är död och har varit i alla fall minst i 15 år, om inte mer. Man vet, och det man går över till nu är ju faktiskt de här digitala, de här ungefär som det är som heter WC Worldcoin. Och det här har man infört på flera platser. 30 länder bara i Europa som har fått in det här. Du behöver inte göra någonting, men du får pengar, en kredit varje vecka som är värd 10 000 cirka. Jag menar, det kommer bli någon form av världs... vad kan man säga? Du får pengar för att vara bara, förstår du mig? Du har kanske inget jobb, du får inte jobba, det finns inte så mycket jobb. AI kommer ta över massor av det här med jobb och robotar. Mm. Kan man tänka på, det här har skett under lång tid, men inte folk sover ju fortfarande med mig. Ja, så är det. Vad tror du om att tänka själv, säger min tanke, utan att bli påverkad av andra? Ja, men jag måste ju ställa frågor, det måste du förstå. Jag tänker själv, det kan du ge det på. Men om jag inte ställer några frågor så blir det väl kanske inte något program. Ja, jag kan sitta här tyst och inte säga någonting. Nej, jag bryr mig inte om sånt där. Nej. Nej. Jag är ju från Norrland, ja. Mm. Nej, men jag har ställt frågan flera gånger. Vad tror ni? Tror att det kommer att bli bra det här med BRICS? Eller inte? Konkurrens är väl alltid bra? Ja. Nej, jag är för dåligt. Jag är för dålig på ekonomi överhuvudtaget för att fatta såna grejer. Jag har bara en åsikt och så är det bra med det. Men det är säkert jättenyttigt, för det kanske sätter lite fart under sulorna på andra länder och sköta sig också. Det var så kloka ord där, Stefan. För att jag tror också det att, alltså jag kan säga så här personligen. Jag tycker det är bra att de... Att det här med BRICS, att det kommer till. Jag tycker det är jättebra. Och att de lämnar det här med dollarn, för att varför ska de vara liksom den stora makten att sköta all business och sådär? Så ser jag på det. Men jag kanske har fel. Men i så fall är jag den första som ber om ursäkt i så fall. Va? Det. Så tänker jag. Tiden får utvisa.
Ja, men vi får se vad som händer. Jag hoppas ju att det blir lugnt där med allting, det elände som håller på. Ja. Vi behöver inte vidareutveckla det. Vi tar ett annat ämne om det passar er. Vi får starta en utredning, det är populärt. Ja. Vad sa du? Starta en utredning. Ja, utredning där också. Ja, det är populärt idag. Ja. Ja, de kan utreda saker och ting. Det är ju Socialdemokraterna utanför ämnet nu, men det är ju Socialdemokraterna expert på utredningar till max. Regeringarna är det. Ja, det är också. Ja. De också, menar jag. Ja, vi byter ämne då. Alla små partier under samma paraply som står utanför riksdagen för att de ska kunna komma in. Skulle det vara en bra idé? Och går det? Börja med TIN kanske högst upp. Alltså jag vet inte. Alltså, jag förstår inte resonemanget ibland just med politiker. Inte jag heller. Vi vet att de inte gör någonting för oss. Mm. De tar beslut över våra huvuden hela tiden. Och viktigaste besluten tas alltid i juni och juli. Av någon jävla anledning. Ingen är i riksdagen. Eller väldigt få i alla fall. Jag menar, det är ju samma i Sverige som i Norge med politiker. Jag hörde på en partiledardebatt bara för några dagar sedan med norska politiker. Och så, ingen som lyssnar, de andra partiledarna lyssnar inte på mig. Nej. Välkommen till klubben nu. Hur fan tror du vi känner oss som är här nere på botten då? Eller vanliga politiker? Är det någon som lyssnar på oss? Nej. Men jag menar, det går att förändra det här inifrån, oavsett vad man än tror. Du kan inte förändra och få in andra politiker i det här systemet, för det är så korrupt. Så oavsett hur fan du än gör det, så är de gör precis som de vill. Kommer alltid att göra. Ja. Ja. Så är det. Katarina. Ja, jag skulle vilja säga som så att jag tror inte vi behöver så stora bekymmer framöver, för håller man på det här viset politiskt så blir det som Östen och Håkan brukar säga, det blir en liten askhög. Mm. Tyvärr. Ja. Det lutar väldigt mycket åt det, men det är Sverige själva eller Sveriges politiker som har ställt till det i så fall. Mm. Ja. Ja, där håller jag med dig, Katarina, faktiskt. Att de svenska politikerna, och vi vet ju vilka det är som så ivrigt vill att vi ska gå med i NATO. Det var det dummaste någonsin vi... Nu kommer vi liksom in lite grann på NATO här också, men det är ju så. Det sticker åt alla håll. Och vad vet politikerna om som vi inte har valt själva? Jag har inte valt någon utav dem. Jag har någon gång röstat på SD, men never again. Men så säger jag så här. Vad vet de politikerna om NATO överhuvudtaget? Nu ställer jag en fråga igen och det kommer jag fortsätta med. För att det verkar väldigt, som Katarina säger, det kan vara väldigt farligt det här att vi ska gå med i NATO. Jag skulle helst av allt en folkomröstning om det, och då tror jag att det blir ett rungande nej istället för att vi blir påtvingade sådana här farligheter, Katarina. Ja, och det som är allra farligast som jag förstår som liten enkel kvinna i Sverige, det är just det här att politikerna skickar både vapen och pengar till ett krigsdrabbat land som det till och med står i lagen att man inte får göra. Men de skiter ju fullständigt i det, så att det är därför det kan bli en liten askhög utav hela västvärlden egentligen. Och speciellt Sverige. Jag ska bara säga så här att alltså det är vad jag tror och hoppas givetvis med andan i halsen.
Jag tror inte det blir något sånt där med någon askhugg. Men du, man vet inte någonting, men nej. Tids nog när det bränner till riktigt ordentligt så tror jag faktiskt att att de kommer att gå till förhandlingsbordet och så är det avklarat. Hoppas jag, av hela mitt hjärta givetvis. Men om jag har fel så har jag fel. Men det hoppas jag inte att jag har fel i den frågan, för att jag vill att vi ska... De måste tänka på sina barn, barnbarn och deras framtid. Jag menar, om vi nu går med i NATO så blir de ändå tvingade, nu är vi inne på NATO-frågan, då blir de ändå tvingade ut i krig och komma hem med en liksäck. Det tar inte många sekunder, höll jag på att säga det, där, innan de... Ja, det är något fruktansvärt. Det är bara till att gå in på Rambler och titta på en del filmklipp där som de har lagt upp där om kriget i Ukraina. Vad som kan hända när de skjuter ner en riktigt fruktansvärd bomb i en bunker där det ligger en massa soldater. Gå in och titta på det. Alltså det är fruktansvärt. Men krig är hemska. Men det är ingen som vinner i krig. Din. Nej, det är ju så. Krig är hemskt absolut. Men om du ser på Ukraina. Över 400 000 soldater. Det är säkert mer. Ja. Har ju dött. Och närmare 2 miljoner är skadade, har må amputera ben, armar och så vidare. Jag menar, krig har ju aldrig varit hjälpt oss, om man säger så, vi som är, inte är politiker och makthavare och så vidare. Utan, jag menar, jag hade bättre aldrig varit om Putin, Biden och de där kunde gå upp en ring och fighta som det här, så hade det varit klart. För det handlar bara om pengar, det handlar om makt och pengar, det är det enda vi gör. Follow the money, precis som man säger. Ja, Katarina. Det kom en liknande fråga tidigare här i chatten och jag håller med. Det handlar om varför så hög procent av alla svenskar håller på Ukraina. Ukraina måste vinna och alla tror på Ukraina. Men vad vet vi om det överhuvudtaget? En del saker vet vi, har vi fått reda på. Mycket korruption har alltid, eller varit väldigt länge ska jag säga. Och mycket, ja, mycket hakkors kan vi säga. Jajamän. Sådär. Och den här... härföraren, om ni vet vad han heter. Ja då. Han håller ju på med mycket skit den också. Och jag förstår inte varför svenskarna inte kan tänka själva, men de har tydligen få tål i huvudet allihopa. De här 90% som tycker så här. Jag förstår inte det. Det skulle vara väldigt intressant att titta vad som rör sig här inne på många svenskar. Ja, jag ska bara läsa upp det här om Hans Gran. Politiker vet nog mer än ni tror. Att det är dumma, korkade etc. är bara skitsnack. Nej tack, det är inget skitsnack, herr Gran. De är nog säkert med, de är inte dumma så sett. Men de har satt sig in alldeles på tok för lite i den här frågan om NATO, det är jag ganska så övertygad om. Men dumma är det tror jag inte de är, men fullständigt pålästa, det är de inte, det vill jag säga. Men där har du lite rätt att de är inte dumma, nej, det är de inte, men det är helt fel att gå med i NATO, det kan jag säga. Stefan. Men jag kan hålla med faktiskt herr Gran där lite grann, för det handlar inte om att de inte vet och att de inte, de kan och vet nog mycket mer än vad både du och jag vet, Morgan, många av dem, hur det fungerar. Men det handlar ju om att du är baklåst liksom, du kan inte göra det, du får sätta dina egna personliga åsikter åt sidan. Det finns nästan inga politiker idag som står för sin egen åsikt framför en kamera eller i ett beslut eller sitt personliga, utan det är ju
ett partibeslut. Det är, finns folk, alltså gå bara till ett företag och du som chef vill genomföra någonting, men din chef säger att nej, det ska du inte, det kostar pengar eller vi kan inte göra det på grund av det eller så här. Nej, och då kan han ju inte det. Och det är ju samma sak i politiken. Det finns alltid någon som är högre upp. Och det roliga i det hela, att de som styr världen, det är ju inte politiker. Politiker är ju bara deras redskap. Det är deras redskap att styra världen. Politiker är ju, det är bara ett redskap helt enkelt. Alltså jag skulle säga så här till, jag säger, Hans Grahn skriver också, det skickar vapen för att Wallenbergarna bestämt det. Det är väl inte svårt att förstå nu. Men det har jag förstått för länge sedan, att Wallenbergarna vill, de vill tjäna pengar på att skicka vapen. Så whatever, säger jag bara. Alltså självklart så är det så. Det ligger pengar bakom där också. Det hoppas jag de flesta förstår. Jag hoppas det. Ja. Tim. Ja, men du har med lobbyister att göra, bland annat. De som sagt, det som du säger, Morgan, och andra, att alltså, politikerna är ett verktyg. Så enkelt är det ju bara. Sen om politiker är dumma i huvudet eller inte, det kan man ju diskutera. Men det är ännu värre om du är medveten att förstöra ett land. Ja. Då är det mycket värre än om de hade varit idioter som inte visste bättre. Mm. Absolut. Men jag säger så här, apropå Wallenberg, mamma säger ju tidigare, man har sagt att vi har lånat jorden av våra barn. Jag tror man ska ändra på det uttrycket, vi har lånat jorden av Wallenbergarna snarare. Ja. Men det är ju så, men pengar styr, det vet vi ju. Och men hur mycket vi än röstar eller inte röstar på politiker eller hatar dem eller älskar dem, så kommer det inte förändra någonting. Om du inte har miljarder du kan påverka någon politiker, så enkelt är det ju bara. Men alltså, ja. Jag har om samma flera gånger som jag röstat på ett parti och förväntat på annat utfall. Det är ju många som gör, inte bara politiskt utan bara i vardagen. Jag skulle vilja säga så här också, som Grisolle skriver, ja, om att det är många som 3000 döda och 2 miljoner lemlästade. Men det kanske är mer nu vid det här klockslaget. Ja, 400 000 är det minst. Ja, och då säger jag så här, om den här så kallade ledande, Han ger ju fullständigt tusan i sitt folk, precis som de gör här i Sverige, fast det här är mycket, mycket värre tycker jag. Och hur många gånger har inte han och hans fru varit till Frankrike och hon har fått spendera så mycket pengar? Jag menar, nu har de ju fått, de har väl hur mycket pengar som helst i ladorna. De kommer aldrig få nog helt enkelt. Hon och Katarina sen, de kommer aldrig få nog. Hon Hanses fru spenderar dyra, allting dyrt, dyra väskor, guld och allt. Ja, Katarina, varsågod. Innan jag går. Ja, men då passar väl Ukraina och Sverige himla bra ihop. Och nummer ett. Och nummer två, så tycker jag, alltså jag skämdes för Sverige när både, det måste jag säga, nu kommer snart polisen knacka på dörren, förmodligen. Men jag tycker så här, och det är att jag skäms för att vår monarki och naturligtvis då våra politiker tog hit den här hen. Ja, det är inte klokt. Som börjar på Z från Ukraina. Jag tycker det är för jäkligt. För att då är det ju detsamma. Och jag menar, han kunde då begära att han ville ha det och han ville ha det. Och sen så var han ute på andra upptäckståg i Europa och ville ha mer från dem.
Och då återkommer jag återigen till det här att det står i vår svenska lag, även om våra politiker skiter högaktningsfullt i, och det vet jag. Jag har pratat med folk om det senast igår. De bryr sig inte om det här och överträda våra lagar. Vilka är det som inte bryr sig om det, sa du? Våra politiker. Nej. Jag menar, det står i våra lagar att man inte får skicka till exempel ammunition och vapen till krigsförande länder. Det vet till och med jag. Ja, jo, till och med jag råkar veta det. Efter lång tid. Ja. Ja, men han är jag vet ni vad det är, han är en av de här som är utbildade för att gå ärenden på folk med resiliensk och andra. Jag checkar den, ni som inte har sett den. Ja, vad sa du? Hade du mer att tillägga det? Nej. Nej, nej. Vad säger Pettersson? Nej, vad ska man tillägga? Jag tycker det är ett ämne som är, det är ju förändligt från då till då givetvis, men det är ingen hemlighet att jag inte vill gå med i NATO, och det kan man säga. Vi har ju faktiskt, ursäkta mig, men det är mitt fel. För att jag ska kolla på de som skriver här och lägga upp deras... gör det. Och därför kommer jag från ämnet det här med att alla partier under samma paraply, även om de är ovänner, men så kan de föra sin politik om de kommer in i riksdagen. Tror du att det skulle vara någon bra grej? Vi återgår till den frågan, för det här med krig är så hemskt tycker jag. Ja, jag vill bara, det är kommentarsfältet, gubbajävel här som skriver, kan inte säga och så namnet på han som leder Ukraina. Men varför vi inte gör det är nämligen så att då kan Morgans kanal rycka. Så i fortsättningen, och det hände någonting igår, så kom det några nya direktiv. Att man inte får säga och skriva och uttrycka sig hur man vill. För då kan det gå åt pipsvängen. Jag vill bara tala om det. Mm. Ja, det är därför vi pratar lite kodat ibland. Det är bra att du rätter gubbjävelns inlägg. Ursäkta gubbjävel, men det är för meningen att säga så. Det kan bli fel ibland. Ja, men han heter ju det. Han kallar sig det. Ja, han kallar sig det. Så han får ju stå Morgan. Ja. Då är ingen idé, bara du får nämna vilka namn du vill, men du får inte smutskasta eller det är så det är. Men om man säger Zelensky, så är det ingen som sker för det. Nej. Eller Carl Bildt. Ja, den ursäkta mig att jag säger det, men den människan, den gillar jag inte, den är Carl Bildt. Jag vågar inte säga här på tuben vad jag skulle vilja. Ja, jag är tyst nu. Det är något fruktansvärt. Jag är rädd för mig själv när jag tänker på hur... Ja, så är det bara. Jag gillar inte den mannen. Men det får man... Maria, jag får bara... Du Stefan. Pratar med alla partier om det talk och säger att de ska... Gör det. Ja. Men jag har alltid funderat på det med alla... Dels det här har vi funderat på, det med riksdagsspärren. Liksom. Vilken spärr ska vara för att man ska få vara i riksdagen? Mm. Och hur fungerar det? Om du har ett 3%-parti, du har ett... vad ska man säga? 1%-parti, 2%-parti som inte kommer in i riksdagen. Så är du ändå... om man nu kan räkna. Man säger att du kommer upp i 7-8% allt som allt av valda platser till riksdagen, men de kommer inte. Ja. De platserna, de står ju inte tomma. Nej. Antar jag. Då fördelas de mandaten på hur stora de andra partierna är. Vilket jag tycker är jävligt underligt, för det borde ju vara så att de platserna ska ju stå tomma, uträknat på det sättet så att det alltid blir ojämnt antal i riksdagen. Men de ska ju egentligen stå tomma, tycker jag. För det är ju folk,
partiröster som de har inget att säga till om i riksdagen. Och så får då något annat parti ytterligare en ja-sägare eller nej-sägare i riksdagen. Jag tycker det är ett konstigt system. Tycker det är jävligt underligt. Jag har aldrig förstått det systemet. Jag tycker det som inte väljs in i riksdagen, de platserna ska ju stå tomma. Tycker jag. Jag har alltid undrat hur i helvete det systemet fungerar. Att ett parti som har 3,9% och inte kommer in i riksdagen, så får de andra partierna dela på de 3,9% och tillsätta andra riksdagsledamöter i deras, på deras röster. Är det någon som fattar vad jag säger? För det är knappt jag gör det här. Men förstår ni vad jag menar? Jo då. Jag tänker så här. Att grejen är det att även om alla, det vill säga Alternativ för Sverige, knapptryckarna och alla andra småpartier som länge velat komma in i riksdagen, men spärren är för hög, alltså det ska vara 4% för att komma in. Då tänker jag så här, då har ju de här små partierna, även om de inte gillar det, varandras politik, men då får man ju hålla tyst om det och så sen se till så man kommer in i riksdagen, om det nu är möjligt att göra så. Och kalla sig nu någonting för något brett där, något namn på den här alliansen eller vad man ska säga nu. För att komma in i riksdagen sen, när de kommer in i riksdagen, då kan de debattera om det de vill, deras kära ämnen helt enkelt. Jag tror att det skulle vara bra att det, även små partier kom in i riksdagen. Tack. Stefan. Alternativet är att de kommer in och får sitta och rösta i riksdagen, men de får inte ingå i utskott, de får inte vara med i regeringsunderlag och de får inte vara det ena och det andra och det fjärde. De får inte ha några beslutsfattande rätter på det sättet, alltså i vad heter det? I alla de här olika riksdagsutskotten och sånt, men de får vara med och rösta i riksdagen i beslut som tas. Ja. Då ska jag säga en kort grej om det här och rösta. Det var någon som nämnde, Katarina sen, nämnde knapptryckarna. Då säger jag så här. Ta bort en knapp där på, det ska bara vara två, ja eller nej. Inget, vad heter den tredje? Jag kommer inte ihåg det ens än. Vad stod den tredje? Förlåt? Den gula knappen va? Den ska bort. Den ska bort, ja. Ja, Katarina. Jo, jag funderar på det. Det vet jag faktiskt inte, för det har jag inte forskat i. Men det är kanske någon av er som vet var det här med 4%-spärren kom ifrån. Vem har bestämt det och varför? För det är ju faktiskt många, det var till och med någon, det var därför jag kom på den här frågan nu. Hon skrev i, det var Agneta Nilsson naturligtvis, ja. Man får nog höja den spärren till 10%. Tyckte hon. Och det är ju fler som har velat höja den spärren. Men var kom 4%-spärren ifrån? Och gärna om det är någon som vet i kommentarsfältet också. Ja. Ja, var kom den ifrån? 4%-spärren. Tintin vill gärna prata. Ja. Nej, men jag vill säga så här. Jag förstår inte riktigt den här diskussionen då. Om politiker, för vi vet att de inte gör någonting för oss. Nej. Ja, det är varför i helvete ska man rösta på partier i helvete? Vi behöver inte politiker. Nej. Vi hade bättre att ha ett par stycken som visste vad fan de pratar om. Som vi gör någonting åt. Jag menar, fan, det är vi har politiker för att de ska hjälpa oss och fel om saker. Men så har det inte funkat. Fan vet jag, som 50-tal i alla fall. Om det funkar ens då. Och jag menar, knapptryckarna, alltså alla de här små partierna, man räknar ihop dem. Jag var ju på valvaken, var det förra året eller fan vad det var. De är väldigt små. Och jag menar, ska man höja den här spärren från 4? Men du måste ju ha en gräns för att inte det ska bli riktigt så här stor, vilket det redan är. Mm. Men man kan inte förändra på någonting knappt. Tryckarna kommer aldrig kunna förändra på det här. Se på SD, de kom in och de var korrupta. Och ja, ja. Eller vad kan jag säga?
det kommer ju ske, alltså det går inte att angripa system inifrån på det sättet. Nej. Det är en möjlighet. Jag ska vilja lägga upp en grej här som jag tycker var, jag tror att det ska få ligga uppe hela resten av liven här. Mats Eriksson säger en bra sak här. När jag lägger upp den nu så kan ni läsa själva. Den får stå kvar hela tiden. Nej, jag skojar bara. Så är det. Nej, men det ligger någonting i det, Tin. Är det så? Mm. Mm. Att, och så sen är det ju så här också att jag säger till Katarina och Stefan och Tin, alltid damerna först hoppas jag, så är det så här, va, att ni har ju märkt själva vad hände nu när SD fick 20%. Jo, det hände det att de brydde sig inte om dem överhuvudtaget. Jag kallar inte det för demokrati. Att liksom, de var inte tvingade att samarbeta med SD, men nu är de ju med i spelet på något sätt i alla fall. Och jag vet inte vad jag ska tycka om SD, men vi blir lurade hela tiden ändå, oavsett vilka som sitter där. Men det har varit bra, tror jag, att SD har varit en nagel i ögat på de andra, så att de öppna sig för att debattera problemen som är ute i samhället på riktigt. Och därför tror jag även att det är bra om något annat parti kunde komma in. Men vi vet ju det, vi som sitter här i panelen. Vi vet ju att allting styrs ju från Bryssel i stora hela. Det är globalisterna indirekt som styr mycket. Så ser jag på saken. Hade du upp en hand, Stefan? Nej, jag har bara satt och knutat han där. Ja, ja. Jag laddar. Laddar puffran. Ja. Du ska inte gå på någon rockhåll. Ja, jag såg någonting om jag skrev om SA-70 och CB och sådär. Jag har hållit mig borta från de här diskussionerna som alla har. Men... Ja, jag har ju känt honom i alla fall 3 år och jag tycker det är trist att han inte är där han borde vara. Så det finns kanske olika förklaringar. Men jag är inte övertygad om att vi hade fått löst det här tidigare om en viss person inte hade spärrat. Jag menar, jag hade kontakt med honom sista, han ringde mig faktiskt 23 juni. Vilken då? Christer. Okej. Okay. Dagen innan på kvällen på natten faktiskt, jag svarade inte, jag sov. Mm. Då funderar man inte på det. Jag har ju mina kontakter och vänner, så jag har ju checkat upp det jag har kunnat försöka lösa det på det sättet. Men har kommit fram, jag har fått, jag kan inte säga vem det är, men efter 2,5, närmare 3 veckor, så var det någon som hälsade på honom hemma och då var han hemma. Och jag vet inte om det stämmer, men jag förstår inte varför de här personerna ska ljuga, för det här är nära vänner. Mm. Jag fråga dig? Ja. Mm. Jag tänkte fråga dig så här. Nu stod det någon som skrev att S70 hade sagt att Christer skulle komma ut någon dag, vilken dag det nu var, och bli fri. Men imorgon. Okej, okay. Och det hoppas jag verkligen. Jag skulle bara vilja säga så här, när det gäller Christer. Vi har alla haft med honom att göra, på ett eller annat sätt. Jag vill gratulera honom, för han fyller år den 27 och det är på söndag. Är det inte så? Jo. Ja. Då säger jag grattis till Christer, i förskott. Det som jag tror, men Christer har varit väldigt bra moderator på det sättet. Han har alltid fått ihop folk, samla folk, och det tycker jag han ska all ära i. Alltså. Absolut. Jag har träffat honom flera gånger, har suttit säkert 100 timmar med honom, pratat.
Och jag menar, jag hoppas att han har det bra. Jag hoppas att han kommer tillbaka. Men den här hetsen med att tro att han kidnappar och sådär, det tror jag inte riktigt. Nej, alltså, ursäkta mig, men jag tror heller inte på det alls. Tids nog får det kommer utvisas vad som har hänt. Jag vet ingenting. Och jag har inte uttalat mig, jag har gjort program om Christer och tycker att det är tråkigt att han liksom försvann helt plötsligt och så där. Jag har någonting i den stilen. Och men det är bara bra om han mår bra, kommer tillbaka och helst i den 27:e då, på hans födelsedag. Det hade varit det bästa. Och han får vila upp sig. Och sen, om han vill göra några program, ja, okej för honom. Men jag tror nog att han ska, det är vad jag tror, att han ska tänka på sin familj i första hand och sig själv. Så tänker jag i alla fall. Och jag hoppas att det går bra på alla sätt och att han mår bra när han kommer ut. Tack för mig. Något annat ni vill tillägga? Nej. Nej. Okej. Då ska vi gå in på ett annat ämne då. EUs havererade migrationspolitik. Är det inte dags att lämna EU? Är det någon som har svar på det? Jo. Det skulle vi ju förlänga sen. Stefan. Ja, det är bara att göra tycker jag. Det skulle gjorts för länge sedan. Ju längre tid vi är med där, desto mer insyltade blir vi i allt skit. Så att, ja, England gjorde det och det gick ju bra till slut. Kostar nog en del att gå ur bara. Och vi som nettobetalare, jag vet inte vad det kommer kosta Sverige, men tar vi ut alla invandrare samtidigt så har vi ju råd med det hur lätt som helst. Då tjänar vi nog på det tror jag. Tack. Ja, jag tror att det blir mycket pengar över till många som har det besvärligt här i Sverige. Det hade varit det bästa, för det har ju inte politikerna brytt sig om ett endaste dugg. Det är som Katarina sa, att de är ganska snarlikt ett visst land. Alltså ja. En viss landsledare vill jag påstå. Ja. Men du ser bara infrastrukturen i Sverige och infrastrukturen i Rumänien, Bulgarien. De får massa pengar till att bygga och göra järnvägar och bygga vägar. Och så ser man våra jävla vägar här i Sverige. Vi har ju inte råd att underhålla våra egna vägar. För vi skickar pengar till andra länder så de kan laga sina vägar. Det är hål i huvudet att hålla på så här tycker jag. Jag tycker det är fruktansvärt. Det går bara en väg. Ja. Katarina var före, ursäkta. Mm. Här har vi Patrik Bergqvist. Han bor, om jag har förstått saker rätt, i England någonstans. Mm. Jag skulle faktiskt gärna vilja ha kontakt med dig, bara så att du vet det. Men EU, det skulle vi... Alltså det... det de gjorde reklam... Ja, det får man väl säga. Reklam för från början om EU, det var ju något helt annat. Det var ju liksom att vi skulle kunna köpa och sälja över gränserna och att vi skulle kunna resa hit och dit hur vi ville. Men det har ju blivit något helt annat och det är ju precis som det brukar vara. Det börjar man ju se nu i efterhand att man säger en sak och sedan så blir det något helt annat. Ja, det är ju så. Eller samma sak i EU och det var ju ett enda stort misstag överhuvudtaget. För det har blivit så dumt så att de borde ha stryk faktiskt. Mm. Ja, nej, jag fick ett brev här från, jag kallar det för brev, från Hennix. Att han ville att jag skulle sända han... Jag ska göra det. Ja. Så ni kan hålla på. Vi håller låda så länge. Katarina kan låta. Ni får prata. Alltså, det gäller ju fortfarande det här ämnet. Och, alltså EUs havererade migrationspolitik. Det är det gäller. Och om vi skulle
få lov folk att omrösta om den frågan, tycker jag. Det tycker jag är viktigt. Ni kan ju hålla låda så länge om det. Ja, jag har inte. Nu måste Tintin få säga något. Han har något. Nej, men så här är det. Jag menar, EU, det är så här, NATO, Sverige går med i NATO nu. Norge vill gå med i EU. Och vet du varför? Det är för att de inte får köpa sprit annars. Då behöver de inte åka över till Sverige. Så här är det. De får inte ta in lika mycket. En svensk får ju ta in i stort sett så mycket sprit de vill. Från Tyskland eller Danmark. Om du kan påvisa att det här är för det egen bruk. Det finns en ganska kul video som finns att finna på YouTube om antingen 1 000 liter med sprit. Men poängen är det, norrmännen vill bara gå med för att de ska få bättre kvot. Så jävla enkelt är det. Sprit, godis och läsk, det är det handlar om. Tyvärr. Men exakt det, Tintin, var det vi röstade för i Sverige också på den tiden när vi gick med i EU. Alla kompisar jag pratade med som var röstberättigade och sa det, för är det klart vi ska gå med i EU, då kan man köpa sprit i affären och vi kan, ja det är så jävla fritt allting. Det blev ju tvärtom. Det blev precis tvärtom, de bara stod och lovade massa grejer och nu. Kan du inte ens ha gårdsförsäljning av vin eller snart någonting? Nej, det är det. Men så det är bara att Norge ligger väl x antal år efter Sverige tänket där då kanske. För det är, de kommer gå på samma blåsning. Ja. Ska Norge gå med i EU? Tin? Ja. Ja, men snälla Tin, kan inte du övertala dem att inte gå med i den här gangsterorganisationen? Alltså, norrmän jag pratar med, de förstår ju inte. Alltså, det enda de bryr sig om Katarina, är att de ska få en liter sprit och 2 liter vin och 6 öl och vad fan det måste säga. Alltså, Sverige gör ju väldigt bra pengar, i alla fall på gränserna mellan Norge och Sverige. Mm. Man säljer miljoner varje dag på en liten butik. Alltså. För att, och jag menar, tullgränserna, tull som vi har, de jobbar ju inte riktigt på det sättet de borde göra. De tar, om Stefan ska låta över, då kommer de ju ta oss. Inte de här som de borde ta, som smugglar annat över gränserna. Knark och så vidare. Men flaskar vi för mycket, aj, du är en dålig person. Mm. Ja, alltså jag säger så här va, ursäkta mig, nu är jag utanför ämnet, det gäller Henrix. Nu har jag skickat en länk till honom. Så om du hör det här Henrix, så se till din e-post så har du länken till dig där. Det är bara att du trycker på den så kommer du in. Nu har jag det sagt. I liven också så alla vet. Katarina. Mm. Då vill jag, det här är ju till... Till din som har bättre koll på det här med Norge och EU. Vi brukar ju tjuvkika lite grann på varandra. Alltså Sverige, Norge, Norge, Finland och så där vidare. Har inte Norge lärt sig av Sverige? Det är inte personligt mot dig Tintin, men alltså det är också lite konstigt, för jag menar så pass medvetna är vi ju om varandras länder och vad som händer här uppe i Norden. Alltså det är ju, ja jag håller med dig, jag skakar på huvudet. Alltså, då tycker jag faktiskt att våran nya gäst får lov att säga Wolf. Och säga någonting om EU, vad tycker du, ska vi folkomrösta om EU eller vad tycker du om EU överhuvudtaget? Varsågod. Ja, tack. Jag tycker vi ska gå ur EU så fort som möjligt. Och varför? Överstatligt styre som är bara till nackdel för oss. Mm. Ja. Vi ska vara ett självständigt land tycker jag. Ska vi, alltså, nu vet jag att vi pratar om EU, men tycker du att vi ska gå med i NATO
skulle vi tusan i det? Nej, absolut inte. Om vi går med i NATO så är vi garanterade att få vara med i nästa stora krig i Europa. Okay. Och det kommer förr eller senare. Så de här nu som vill att vi ska gå med i NATO, de som har barn, de har ju dömt sina söner att gå ut i krig och dö på slagfält ute i Europa. Schweiz och Sverige klarade sig under andra världskriget för att vi var neutrala. Mm. Så jo, det är idiotiskt att gå med i NATO, för att de som ligger bakom NATO också, de vill ju ha krig ofta. Mm. För att gå tillbaka till frågan med EU då, ursäkta. Så att sen är det ju kostsamt, jag vet inte, har du någon kläm på det, Wolf som du kallar det för? Har du någon kläm på kostnaden för EU? Jag helt tappade det. Jag tror att det var 140 miljarder, men jag kanske har fel. Jag vet inte heller. Jag har som tappat intresse för det, för jag är emot allting. Vad jag reagerar för, det är ju de här hemska lönerna och flyttningarna och sånt där. Det kostar ju enorma pengar. Och så sitter det en massa nollor som ska besluta om hur vi ska ha det ute i Europa. Jag fick svaret här utav Mikael Rosendahl. Tack ska du ha. 51 miljarder betalar vi årligen avgift till EU. Europas undergång som jag kallar det för. Ja, jag tycker inte... Alltså det där som Tin sa, att norrmännen tror att de ska få fritt i butikerna och så. Det är inte så säkert. Det kan hända att det blir som i Sverige. Vi ska hålla på som vi ända gjort det från stenåldern och sälja alkohol på Systembolaget. Nej, men skämt åsido. Jag menar, jag tycker det är förfärligt. Alltså, jag röstade nej, och många med mig röstade nej till EU. Men det var ju ett hårstrå som gjorde att vi kom med. Om det var fusk eller inte, det vet inte jag. Men jag tycker inte att det har blivit något bra med EU. Och nu är det... Nej, men det är ju så, i när vi har val och röstningar, så är det ju majoriteten är ju okunnig om politiska frågor, och det blir de okunniga som bestämmer, så därför blir det en massa tokiga beslut. Ja. Jag håller med den person som sa för ett tag sedan i programmet här att det, istället för att ha den här parlamentariska demokratin, så är det ju bättre att ha några stycken intelligenta människor som beslutar. Mm. Slopar riksdagen och så. Det är ett dåligt beslutssystem. Mm. Jo då. Skulle du säga något, Tin? Eller så? Ja, nej. Det är helt rätt det där. Som jag sa tidigare, jag tror inte på att vi kan få hjälp av våra politiker på något sätt. För de flesta har en personlig agenda. Mm. Det är när man går och mer pengar än alla mer makt, så har man det. Det är lite psykopati, kan jag säga, för många partimedlemmar. Ja. Jo då. Ja, Katarina, har du något att säga? Ja, jag har väl sagt det. Mikael skrev, eller det har du lagt upp precis nu, och det är ju så rätt. Jag vill observera alla faktiskt att läsa kommentarsfälten. För där finns väldigt, väldigt mycket kunskap och till och med frågor som man kan antingen på sin kammare fundera över eller ta upp liksom i programmet. Men Mikael, han sa att det EU som såldes in till svenska folket 94 är något helt annat än det monster vi ser idag. Och det är absolut, jag håller med. Jag har läst den kommentaren där. Det för jag ja, nej, det var inte till dig, utan det var riktigt till alla. För att jag har en liten fetisch fått att läsa i kommentarsfältet. För där hittar man mycket intressant. Absolut. Ja, det var Stefan. Så jag menade. Men jag vill ju återigen säga det, att jag ser ju aldrig kommentarsfältet på telefon. Så att jag får alltid titta i efterhand. Jag brukar få titta dagen efter, och brukar kommentarerna från chatten vara med. Och då brukar jag sitta och gå igenom dem. Men det är lite sent när någon kanske ställer en fråga till mig eller så här. Så det är svårt att svara dagen efter liksom. Men så att ja.
Vi får bear with me, som det heter. Jag ställer en fråga till Wolf. Tycker du att vi ska ha en riktig folkomröstning om man får lämna EU? Att det ska ja, vara... det är bättre det än att inte ha någon alls. För det finns ju en chans då att vi ska gå ur. Mm. Ja, just det. Men alltså du har skrivit en bra bok om det här med direktdemokrati. Vad heter den boken? Den heter Demokrati, socialistisk eller frihetlig. Ja, den tycker jag folk ska köpa, det Henrik. Ja, det tycker jag också. Och det, den får man billigt. Ja, nej, men det står titta mycket på... Om... På, vad heter det? Bokbörsen, där finns det, så vi kan köpa den billigt. Får jag fråga dig, det fanns ett avsnitt där i den boken som handlar om EU, precis det vi talar om nu. Att är Schweiz med i, jag kan inte det. Är Schweiz med i EU? Det är de inte, va? Henrik? Jag är lite osäker på det. Jag tror inte det, men jag faktiskt, jag har glömt bort det. Så här är det, va? Att... du skrev en grej där som var väldigt bra, att Schweiz har bättre ekonomi än både USA och EU tillsammans. Det stämmer väl? Ja. Har de kvar sin valuta? Vad heter den nu? Oh. Vad heter Schweizerfrank. Schweizerfrank, ja. De har de kvar den, ja. Va? Jag tror inte de är med där. Ja. Nej. Och de har ju direkt demokrati. Så jag tycker att... Skulle de har folk... direkt demokrati. Ja, men skulle folk... Så att du, till exempel, de får ju inte stifta lagar eller höja skatter utan att ha folkomröstning om det. Så det är folket då som bestämmer istället för politikerna. Och samma gäller invandringen och andra frågor. Tinsen. Ja, alltså grejen är det att... Vad kallas det för nu? Jag är dålig på det där. Alltså, i direktdemokrati, när du folket röstar och så sen har de sagt sitt och det blir precis som folket vill då. Då måste det ju liksom bli så helt enkelt. Vad kallas det för nu? Du som kan det bättre än jag. Ja, jag vet inte. I Sverige har vi ju inte beslutande... val eller demokrati. Så att, ett val i Sverige det gäller inte, utan vi har ju bara ett rådgivande. Så att om folk röstar på en sak i ett allmänt val så är det bara rådgivande när det är vissa frågor. Mm. Alltså jag tycker så här, va, innan Tinn, jag tycker så här att det ska inte vara rådgivande utan det ska vara beslutande. Om det blir en folkomröstning så ska de bestämma det, att det ni röstar på, det ska vara beslutande, punkt slut, inget annat. För ja, då kanske jag börjar tro på demokratin. Ja, det var ju socialdemokraterna och kommunisterna som drev igenom det här för länge sedan, att det skulle inte vara beslutande, för de vill inte att folk ska bestämma utan det ska vara politiker som gör det. Ja, nu vilken ordning var det nu? Det var väl Tinn först och så Stefan sen. Nej, men om jag säger så här, demokrati, det kommer från demo, demos. Och jag menar, demokrati, det har inte det. De har inte det i Schweiz heller. Nej. Tyvärr. Men Schweiz är ju ett väldigt bra land om man har mycket pengar att bli placerat. Eller komma undan skatter och så vidare. Och det vet vi sedan tidigare. Men demokrati, det existerar inte. Varken i Sverige, Norge eller någon annan plats. Och det är ju kommunistdiktatur även i Sverige. Precis som i Kina. Eller har jag fel? Nej. Jag ska bara säga till Gris-Olle här nu då. Att jag, om jag sagt nej till... nej till NATO först och sen nej... Då får jag rätta mig själv då och säga så här.
jag gillar inte NATO, så jag säger nej till NATO. Då är det klart, Gris-Ole, ha det så bra. Fortsätt. Det var Stefan. Stefan, förlåt mig. Ja. Nej, då har jag ytterligare en fråga. Om det är med folkomröstning och beslutanderätt, så att vi inte har beslutanderätt. Hur många namnunderskrifter krävs det för att ha ett för att få en folkomröstning? Är det 200 000 eller 300 000 röster, eller är det 1 miljon, eller är det någon som vet det? För i så fall så tycker jag, då kan man ju faktiskt begära en folkomröstning om huruvida vi ska ha en folkomröstning med beslutanderätt eller inte. Då kan de inte göra någonting för att besluta folket i en folkomröstning om att vi ska ha beslutanderätt, så kan det inte längre bli rådgivande. Då måste de göra om det till beslutanderätt. Mm. Eller? Och jag ja, de behöver ju inte gå efter folkomröstningens resultat. Då säger de att nej, det var en dum idé det där. Vi ska ha, vi ska inte ha beslutande. Får jag säga en sak också, att demokratin i Sverige har ju utvecklats till ett totalitärt system. Det är mer finmaskigt och beslutar mer om våra liv än de flesta diktaturer. Mm. För det går in på allting från vaggan till graven, alltså. De lägger sig till och med i sexuallivet för människor och vad vi ska tycka och tänka och så vidare. Och de bestämmer allt om ekonomin. Men själv säger jag så här, när de kommer och kräver att jag ska tycka och tänka och skriva precis som de vill och inte få uttrycka mig själv, då säger jag stopp, alltså. För då får det vara slut på slaveriet. Mm. Det är helt sant. Ja, det var väl Katarina först, eller Stefan sen, eller? Nej, jag är färdig nu. Ja, Katarina, varsågod. Mm. Jag tror att jag ska be om de som är i kommentarsfältet åtminstone att kolla det här som Mikael Rosendahl skriver. Det ska i alla fall jag göra i helgen. Han skriver att en kille vid namn Walter Hallstein var med farbror med mustaschen i Rom 1938 och förhandlade med Mussolini och sen tillbaka i Rom 1954. Men nu som förhandlare för Romfördraget som grundade EG, som det hette tidigare, och nu heter det EU. Då kanske man får ett visst, en viss förståelse för hur det började. Mm. Alltså all kunskap, kunskap är inte tungt att bära på något vis. Det är jättenyttigt. Och då börjar man kanske begripa hur det här hänger ihop. Eller åtminstone en liten bit utav allt. Det var bara en tanke. Tin. Katarina, kunskap är tungt att bära. Jag hoppas att vi ska ha det, kan det faktiskt vara med. Desto mer du vet, desto mer vill du veta, eller kanske behöver ta reda på för att kunna ta ställning till saker och ting. Mm. Kunskap är tungt, och det är därför folk inte vill lära sig något. Hur står det till med det här? Är det på det sättet eller inte? Mm. Folk hittills fixar inte det. De här 90% som du pratar om, Katarina, jag tror det är 95, ja, som inte hänger med. Ännu värre. Och det är ju så här, i dagens läge, det är precis som på 60-talet. Grupper, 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 grupper. Och du kan inte nå fram till en grupp om du inte är med i en grupp. Och når du fram till en grupp så har du problem att nå fram till de andra grupperna. För att folk skyddar sig med det här. Tillhöra en grupp är tydligen väldigt viktigt. Personligen så förstår jag inte riktigt det där. Jag menar, bästa vän borde vara dig själv. Eller mig. Jag måste säga, Stefan, sen, innan dess. Jag missuppfattade Gris-Olle. Alltså, han menar inte mig, utan han menar faktiskt Morgan Johansson tydligen i
sossen. Ja. Att det var han som... Ja, det var ju faktiskt sant. Att det, först och främst sa ju sossarna att vi ska inte vara med i det och det. Och vi ska inte vara med i EU heller. De ville ju inte från början, långt tillbaka i tiden, så var det ju så. Och så sen har de prackat på oss EU i alla fall. Utan ja, jag hörde något roligt, en journalist sa att Socialdemokraterna, de håller vid sina beslut och vad de har sagt ända till de ändrar sig. Ja. Ja, men det är ju så. Det är så, det har de, så har de jobbat hela tiden. Och, ja, och så försvarsministern också. Så han sa, så länge jag sitter här ska vi aldrig gå med i NATO. Och sen ändrar han på sig. Ja, så är de väldigt bra att köra allting i långbänkar i år ut och år in, för de tror att folk ska glömma det, att vi ja, vi har aldrig sagt att vi inte ska gå med i EU till exempel, så, utan men ja, vi här i panelen vill jag säga, jag tror säkert att ingen av oss kommer att glömma hur jädra de håller på att manipulera folket här. Vad jag retar mig på också, det är att de ställs aldrig till svars för vad de har gjort. Nu har de förstört hela Sverige. Allting går ner i Sverige och blir sämre, monteras ner. Och ingen ställs till svars. Nej. De skulle ju hängas ut och anklagas för vad de har gjort. Ja. Så är det. Absolut. Jag menar, då får man ju... Då får man ju införa tjänstemannansvaret igen. För att de ska kunna sättas, dömas helt enkelt. Mm. Ja, nej, jag tycker att, att det skulle vara någon slags folkets domstol. På något sätt. Jag menar, titta nu på hur det var inte den här japanska ledaren som... buga sig hur djupt som helst och Katarina sen bad om ursäkt till hela sitt folk, va? I Japan. Mm. Är det någon som kommer ihåg vad han heter? Jag har glömt det, men jag såg det programmet. Han bad helt enkelt om ursäkt för alla sina misstag, Katarina. Ja, det gäller ju det här med tjänstemannaansvaret då, som vi var lite grann inne på. Och det är någonting, jag var inte intresserad av politik överhuvudtaget på den tiden när farbror Palme hittade på detta idiotiska beslut. Är det någon som vet vad han fick detta ifrån och orsakerna till att han ville ha bort det? Det skulle jag vilja veta. Socialdemokrater. Ja, det är klart. Men alltså grundtanken, hans grundtanke till detta. Det finns säkert någon i chatten som vet det också. För de vet väldigt mycket. Det är mycket intressant att läsa chatten. Ja. Det behöver inte svara på just nu kanske. Men det vore någonting att suga på den karamellen. Mm. Ja, nu får du ursäkta mig, Katarina. Jag koncentrerar mig på chatten här och så glömde jag bort liksom vad du pratade om. Förlåt. Ja, det är ju jag med. Det är samma sak. Vad har du pratat om nu? Säg som Stefan lite grann. Ja, det får du gärna göra. Nej, men det var just det här med, vi var ju inne lite grann på tjänstemannansvaret. Ja, just det. För allting som, eller för mycket som händer, och det var någon som frågade om pensionen bland annat, att bara åldern höjs hela tiden. Men jag skulle väldigt gärna vilja veta hur herr Palme tänkte när han tog bort det här tjänstemannansvaret. Mm. Och varför, orsaken till detta, det skulle jag vilja veta. Ja, det är ingen som vet. Vad jag vet. Nej, men det här, jag fick svaret från ena till andra. Japans premiärminister, jag kan inte uttala, Chan-su, bad 2018 om ursäkt till hela sitt folk. Hela folket. Tack för den, Mikael. Ja, det var bara en liten parentes i det stora hela. Jag skulle vilja se
Fredrik Reinfeldt komma och be om ursäkt för vad han har ställt till? Jag ska bara säga det till Wolf så här, va. Fredrik Reinfeldt och vad han heter, han som vill jaga in oss i det här som vi pratar om, ja, NATO då. Carl Bildt. Mm. Jag sa det tidigare, jag vill inte tala om vad jag skulle vilja göra med sådana individer överhuvudtaget. För då, det är inte bra. Nej, då skulle man åka in. Ja, absolut. Och så är kanalen väck. Nej, men nu har vi ju tömt ut det här ämnet. Eller är det någon annan som har något annat att säga om det här med EU då? Nej, inte någon. Nej. Då kan vi gå in på... Ja, förlåt. Jimmy Åkesson ska ju ha sitt sommartal idag. Klockan 1:30. Jaha. Det ska jag passa på. Vem är Jimmy Åkesson? Nej, jag skojar bara. Ja, han har varit borta i flera månader. Han har inte sagt ett ord på flera månader. Han har varit på semester. Han är ofta borta. Han kanske äter surströmming. Ja. Nej, men... Ja, men det är bra. Han håller ett tal. Vilken tid sa du? Klockan 12? 11:30. 11:30, ja. Nej, 11:30. 13:30. Ja, 13:30. Ja, det är jättebra. Men vilket fall som helst så tycker jag att vi ska sluta med något trevligt ämne. Inte sluta än, men jag har ett ämne som dök upp här i mitt huvud. Och det var, jag hade tänkt på det. Det var så här. Det handlar om film. Vilka bästa filmer har ni sett någonsin genom tiderna? Nu bryter vi den där tråkiga politiken. Är det någonting som ni har lagt till minnet som ni tycker att det är bästa filmen ni har sett? Ja. Wolf? Det tycker jag är Sheriffen. Det blev 1955 års stora bästa film. John Wayne, va? Var det John Wayne? Eller var det? Jag vet inte. Var det, nej, det kanske då. Gary Cooper, var det inte han? Gary Cooper kanske då. Gary Cooper. Får jag fråga då? Gary Cooper, alltså... Var det en färgfilm? Den var väl jävligt gammal? Den var nog svartvit. Den brukar jag se en gång om året på video och sånt. Den är så otroligt skickligt gjort så att det är ingen som har gjort en bättre västernfilm. Alltså nej. Ja, har ni sett den? Nej. The Tin Star heter den på engelska. Ja, den är superbra filmad. Det är... Den är i färg, för annars vill jag inte. Jo, jag kan se Åsa Nisse i svartvitt, för de gillar jag. Ja, det är bra. Ja. Men den där Åsa Nisse som han gjorde, Kjell Bergqvist, som jag absolut inte gillar. Han kan dra en papperkorg över huvudet, tycker jag. Han pratar så mycket strunt så han vet inte. Men han väl kanske inte nykter då när han pratar. Han gjorde ju försök till att göra Åsa Nisse, men det blev ju en flopp. Och han själv är en stor jävla flopp, hela han. Så är det bara. Okej, Tin. Nej, men absolut. Det finns ju, alltså, jag är inte så, jag gillar film, alltid gjort. Men det finns ju ganska, alltså, Hitchhiker's Guide to the Galaxy är väl en bok i alla fall som jag har läst, och så även film har ju lagrat två varianter. Väldigt kul, och även om man ska gå upp det här Back to the Future, eller Tillbaka till framtiden, en kul experiment kan jag tänka. Det går ju liksom inte att göra det varken faktiskt, jag vet inte egentligen. Men det finns väldigt mycket bra film, det gör det. Ja. Och bland annat de här. Det finns mycket bra äldre också, absolut. Det är cowboyfilmer från både 50, 60 och 70-tal. Mm. Jag tror vi behöver som människor att
koppla bort verkligheten ibland. Det blir för tufft annars. Mm. Absolut. Men har du någon favorit då, Tin? Ja, Hitchhiker's Guide to the Galaxy. Alltså. Liftarens Guide to Galaxen. Jaha. Ja. Finns även som radioteater från 80-talet. Får du finna på i alla fall TT. Det är en av mina favoriter. Vad tycker ni om HBTQ-filmer då? Vad heter det, sa du? HBTQ-filmer, alltså regnbågsfilmer som jag kallar det för. Det ger ingen bra känsla. Nej, inte ju. Är det My Little Pony du menar, eller vad kan det vara? Jag vet inte, jag har inte sett någon överhuvudtaget. Men jag vet att det finns sån där skräp. Nej, jag ska inte den film som har gett mig den bästa, härligaste känslan, så att säga. Den heter Jag tänker ofta på Piroshka. Är det någon som har sett den? Ja, vad är det för en film? Vad är det för en typ av film? Det är en tysk-ungersk film. Mm-hmm. Som är inspelad 1955, tror jag den också. Och den är otroligt välgjord. Och man får en fin känsla utav den. Det handlar om en man som... äldre man som åker tåg, en tysk, och så åker han genom Ungern. Och så passerar han en station, och där i den byn då, där han varit som student och blev förälskad i en flicka som heter Piroshka. Och så, ja, vad som hände där, han tänker tillbaka på det. Den är så otroligt fin gjord och fin musik till det, så att det är en härlig känsla man får. Mm. Jag tror den finns på nätet också, man kan se det. Jag tänker ofta på Piroshka. Okej, okay. Vad handlar den om då? Ja, den handlar helt enkelt om relationen med den här flickan och familjen då som han är hos som student för att lära sig ungerska. Mm. Så att det är inte så mycket handling, utan det är mest känsla. Mm. Ja, Liselott Pulver heter hon som spelar huvudrollen. Ja, jag har ju redan avslöjat att jag gillar... Skulle Stefan säga något här nu? Nej. Jag har redan avslöjat att jag gillar den enda svartvita filmen, och det är med... Vad heter det? Åsa-Nisse. Åsa-Nisse. John Elfström. Ja, jag gillar dem. Alltså, det är fart på dem... Särskilt i en film som när han hade kommit med en uppfinning där han skulle få fart på en bil som skulle gå fort så in helsike. Det var ju, och så sen var det någon annan film som det var, han hade uppfunnit någon jädra som smällde så in helsike. Så hans fru satt där och höll i den här grejen. Ulalia. Ja, vad heter hon? Ulalia. Ulalia heter hon. Ja, så heter ju bilen hans också, om inte jag menar. Ja. Den heter ju Ulalia 2. Ja, ja, i alla fall så sitter de där och dricker kaffe ute i trädgården. Det är väldigt trevligt. Och så får hon tag på den här grejen. Och så, vad är det här för något? Och så kastar hon det bakom. Och så smäll det så in i helsiket. Ja, de var oskyldiga. Men jag tror att vi tycker, förlåt. Jag tror att vi tycker om Åsa-Nisse-filmerna just för att det är det äktsvenska. Det är det svenska som fanns förut, före invandringen. Jajamän. Det är det som vi tycker väldigt mycket om. Ja. Lata medelålders män, ja. Ja. Nej, men grejen är så här, va? Att de som inte upplevt de här svartvita filmerna, jag tycker de, även om de kanske låter lite tuntiga, de kan gå, alltså de får sig ett gott skratt. Jag kan titta på Lilla Fridolf till exempel. Alltså jag kan inte hjälpa det, men jag skrattar lika gott varenda gång jag tittar på det, hur många gånger som helst.
Och jag kan inte fatta det att inte det kommer upp i repris på tv nu igen. Och det finns inte att köpa Lilla Fridolfsfilmerna, vad jag vet, på marknaden. Så att... Det tror jag. Vad sa du? Jag tror vi kan hitta de filmerna, absolut. Alltså, okej. Okay. Får jag ta på det? Någon som kan tipsa mig det så får jag få ta på den, så gärna för mig, för jag vill köra upp den emellan varmen och tycker att det är jätte... Jag kommer ihåg en episod när han, Lilla Fridolf, hade köpt ett halsband till Selma. Nu är det bara jag som pratar tyvärr, men jag ska avsluta snart. Och hon låg där i sängen och han skulle ta mått runt hennes hals. Och så vaknade hon precis då. Han skulle måtta det där halsbandet så han visste hur det skulle se ut. Och Selma vaknade och hon sa, en Fridolf, ska du ta dö på mig? Ja, det var bara en liten... Ja, så är det. Är det någon annan? Min idol utav de gamla filmerna, det är ju Tor Modén. Mm. Med de där pilsnerfilmerna, det tycker jag är toppen. Ja, jag tycker det också. Sen när det gäller moderna filmer, alltså jag tycker inte bara om svenska filmer, men jag tittar ju på det också. Men moderna filmer, ja, modern och modern, men en film som Popelon, den var ju fantastiskt bra. Och en annan film, en filmskådespelare som jag gillar, det är Gene Hackman. Jag fick se en film, jag har sett många filmer med honom. Och det var ju när han... Jag satt på flygplan på väg till Filippinerna då och tänkte slötitta på den här filmen lite grann och så tänkte, men sen blev den mer och mer spännande så jag kunde inte lämna filmen. Jag bara satt och tittade på den och det var, vad fasken heter den nu? Mississippi Brinner heter det på svenska. Mm. Den var så stark och så spännande. Det var ju fruktansvärt så... saker och ting som hände där, men Gene Hackman, han var en, som han är, en väldigt bra skådespelare och han gick in till de där som var med i Ku Klux Klan där och var en som var frisör och så tog han över rakkniven och satte han den på halsen på den där jädra som var med i klanen där och nu talar om saker och ting som jag vill veta och inget annat. Så det var ett jädra rössel i den filmen. Nu det går ju, se den bara, för den är jättebra. Och så sen en till favorit, jag ska inte bara sitta här. Men det är den här, den kille som åker till, vad heter det? Han åker fast i tullen för knarkinnehav. Är det någon som kommer ihåg vad den heter? Och så åkte han in i fängelse där, men han rymde ju därifrån. Och det är ju en också. Vad heter den? Midnight Express. Ja, tack för hjälpen. Det är bra att det finns kunnigt folk. Ja, ja, den var bra. Den han åkte i fängelse i Turkiet. Jamen. Och den är ju sann. Det är ju sann. Och även Papelon är ju en sann grej. Den är baserad på en händelse. Men jag fick svaret utav Mikael här. Förlåt? Nej, så den är baserad på en riktig händelse. Om det är så med filmen, jag kan tänka mig att det. Ja. Nej, ja. Men det är sant som du säger, Tin, att vi måste ha lite grann nöjen. Även om att vi är medvetna, det vet jag, det förstår man ju att ni i panelen är. Och så behöver man ha lite nöjen och det, då tycker jag det är trevligt. Men antingen sitter du och tittar på en spännande film eller det kan vara en rolig film också givetvis. Det har ju tagit upp som 91 och allt vad det heter. Men det behöver vi. Eller också kan man läsa en bra bok. Får jag tag på en bra bok så... Det kan ju också vara en bok som är baserad från en film eller tvärtom. Ja. Det är sant som Mikael säger. Humor måste vi ha. Jag tycker att vi får
man får större och större behov av att se roliga filmer ju äldre man blir och hur värre samhället blir. Så då vill man ju ha lite roliga, ja, upplevelser istället för allt elände som kommer på en. Ja, jag håller med dig där, Ulf. Grejen är det att jag vet en serie som har gått ganska länge, jag vet inte hur länge den har gått, men när jag upptäckte den serien och jag tyckte jag är lätt påverkad faktiskt. Och det kanske folk tycker att det är barnsligt, okej. Men det är den här serien där det är en engelsk familj. Hon bor, vad fasken heter det? En dam där som ska liksom vara lite fin i kanten och hennes granne kommer in och ska dricka kaffe, så blir hon så nervös när hon tar fram det där finaste porslinet. Jag kommer inte ihåg vad den heter, men... Skenet bedrar. Ja, det, du kan ju. Ja, den kan man se hur mycket som helst. Ja, den är så rolig, så här. Ja. Och när de kommer hälsa på sin släkting där, och ja, den är så jävla kul. Och Onslow där, han går ledigt klädd. Jag försöker pracka på han kavajer. Ja, emellan varven, ja. Men jag såg en annan tycker jag är toppen serie också. Det är ju den här Pangebygget med John Cleese. Ja, absolut. Alltså humor, det är min grej också. Det är en sak som är säker. Och långt tillbaka i tiden så var det en som heter Jerry Lee Lewis, det är ju han som spelar piano. Men Jerry Lewis, det är han som hade gummiansikte. Det är... Ja. Men det kanske, det är så gammalt. Katarina, varsågod. Ja, jag det börjar dra ut på tiden och jag har lite annat att göra också. Så att jag ber att få önska er alla lycka till med fortsättningen på programmet. Och önska en trevlig helg. Trots regnet, för det lär väl fortsätta regna på er också, misstänker jag en stund. Ja. Nej, men ni får ha det så bra. Jag måste iväg faktiskt. Ja. Mm. Tack detsamma. Ha det gott. Hej. Ja. Hej. Jag tänker så här, om det passar så kan vi hoppa av det här ämnet med filmen, för det är intressant att prata. Kan vi prata om hur länge som helst. Jag tycker att SO70, han har ju gjort en hel del gamla klipp där om gamla filmer. Det är en heder åt honom i så fall. Men så här är det, va? Att vi kan gå över till lite musik. Jag vet att Stefan älskar musik och han är ju en hårdrockarkille. Mm. Vad är den där mannen heter nu som sjunger, som du sa, du tipsar mig honom, som sjunger så himla bra? Tommy Johansson. Ja, sjunger han inte nästan opera också, den killen? Som han har ett register som är helt grymt. Han har en YouTube-sida, han är uppe i 150 000 prenumeranter nu. Han lägger ut varje fredag, lägger han ut den nu. Sen är det inte alla som, han gör ju mycket olika, han gör ju covers på andras låtar. Jo. Och så gör han om dem lite till sin egen och så gör han dem lite metal då, som det heter. Och det är allt möjligt, allt från ABBA till, nästan alla ABBA-låtar han gjort om, de har fan blivit bättre än originalet. Han är jätteduktig han. Men det är för att jag är mer inne i den svängen, men jag tror han har hållit på nu i lite över ett år med detta. Och han som sagt släpper ut varje fredag. Och i julas, hela december månad, då släppte han förra året då. Då släppte han en låt varje dag. Oj. Och det var olika jullåtar då som han släppte och gjorde om. Nej, det är jättekul. Han är ju gitarrist i Sabaton, ett hårdrocksband. Okay. Men nu hade han ett uppehåll här på, han har ju haft semester han också. Okej, okay, men jag prenumererar på hans kanal faktiskt. Du gör det? Ja, du kollar på de gamla ABBA och de här. Han sjunger faktiskt bra för att vara hårdrockare. Det... Ja, jag sjunger jättebra. Tim?
Ja, nej men du, Stefan, spelar du gitarr eller något sånt eller? Jag försökte med på trummor i ett band när jag var lite yngre. När jag var så här 14-15 år. Jag tog farsans trummor. Oh. Fick tag i en extra baskagge och försökte med på dubbelpedaler. Och gick så det. Men en av mina vänner som var i det bandet, han spelar faktiskt än idag. Och han spelar i ett annat coverband som heter Made in Iron. Och det kan ju alla räkna ut vad de kör cover på. Det är ju Iron Maiden då. Och de turnerar ju runt i Europa och i Sverige och så där. De är fruktansvärt duktiga. Jag har sett dem säkert 10 gånger. Så att det är bra. Det är viktigt med musik. Alltså, samma som en film. Så musik är det något som jag inte kan leva utan. Jag har ju musik beroende på vilket humör jag är på. Det kan vara hårdrock eller ja. Metal eller det kan vara andra, men jag har ju alltid gillat musik själv, älskar att sjunga, har spelat in, jag tror 7 musikvideos. Oj, jag har väldigt mycket så här, med musiker och nej, men det är jättekul och jag tror det är en bra sak med film som med musik att koppla bort en stund. Vi behöver det. Ja, musik är glädje som de sjunger i en annan låt. Stefan sen. Förlåt mig Stefan, jag skulle vilja fråga Tin. Kan inte du skicka in något prov på det du sjunger och har spelat in? Jag har spelat in för andra artister. Jag har inte varit med själv. Okej. Men jag har planer, jag har inte gett upp en tanke faktiskt. Men jo. Nej, men det är kul. Ja, Stefan. Tommy Johansson heter han, tänkte jag bara säga till vem det nu var. Så jag såg inte, han är bara se att det var någon som hade missat namnet på sången. Tommy Johansson heter han. Nej, men det är ju som du säger, musik är ju ett känsloskapande instrument. Alltså du lyssnar på musik efter hur du mår, ska jag vilja påstå. Är man ledsen så lyssnar man inte på glad musik. Är man glad så lyssnar man på det. Nej, men alltså, det är ju väldigt, det är känsloframbringande. Man är ju som jag säger, man kan ju sitta i bilen och vara lite på halvkasshumör eller så där, eller stressad eller någonting, och så kommer det någon sån här riktigt bra låt som man inte hört på länge, så helt plötsligt så är bara, har man ett jävla vad gött. Ja, jag håller med dig. Man blir glad med en gång. Jag ska säga så här att till Wolf, jag tackar honom för att han fick mig att öppna ögonen för det här med opera faktiskt. Jag har aldrig lyssnat på det så mycket för att jag tycker att det är inget fel. Det beror på vad det, men vad är det hon heter, den här lilla tösen? Vilhagen heter hon efternamn. Ja, Emira Vilhagen. Hon är ju ett geni, ett underbarn. Ja, alltså du kanske kommer ihåg hur hon blir känd. Jag kommer ihåg det. Berätta. Jo, hon ställde ju upp. Hon var ju bara 8 eller 9 år. 9 år var hon. Och så ställde hon upp i Holland i en musiktävling. Och juryn där visste ju inte om henne någonting. Hon var ju helt okänd. Och så frågade hon, vad ska du sjunga då? Ja, jag ska sjunga opera. Och då skrattar de och sa, ja, ska vi hålla för öronen och så. De tänkte att den här lilla ungen på 9 år, hon kan ju inte sjunga opera. Och sen satt hon igång och alla gapade bara. Hon var bättre än Maria Callas. Det är en vuxen röst. Det var som en återfödelse av världens bästa operasångare. Och de grät i publiken och juryn var alldeles vild. Det var en som sprang fram och ställde sig på knä och böjde sig framför henne och sa att det är otroligt. Och hon vann ju tävlingen där. Mm. Ja, den biten också. Vad heter den? Pabba Mio eller något sånt där. Ja, någonting som heter det. Ja, jag har lyssnat på den på nätet.
Det är otroligt bra. Alltså, jag skulle rekommendera, även om ni inte gillar opera som det sagt, så vilken röst den här flickan har. Och hon kan sjunga, hon har sjungit annan sorts musik också så, som inte är opera. Och hon, nu är hon väl en 25-26, kanske mer. Väldigt, ser bra ut gör hon också för den delen. Men jag menar, det viktigaste är rösten, givetvis. Ja. Hon, jag kan lyssna på henne. Jag har lagt upp henne på YouTube. Och jag har ett sånt där, mina favoriter som jag lägger upp på YouTube. Det är allt från svensk till engelsk till amerikansk, vad som helst. Så är det bara. Ja. Min tanke, han frågar sig, har du ingen riktig Rolex? Frågar han mig så här. Nej, jag har ingen Rolex. Det är mycket bättre än så. Då var det avklarat. Det var skoja. Så är det. Men nej, men musik, som Tin säger också, det ger glädje. Man känner sig, det beror på, det är så, precis som Stefan sa, det beror på precis vad du har för känsla och på vilket humör du är. Och det är farligt ibland för mig när jag sitter och lyssnar till kanske någon rocklåt i bilen. Och då vill jag nästan gasa på också samtidigt. Nej, man får ju hålla kontrollen. Men jag tycker att jag tackar dig ändå, Henrik, för att du, eller, för att du gav mig den här... tjejen, alltså hon är, jag följer upp henne och nu, särskilt nu när hon blivit äldre också, så hon sjunger många härliga låtar. Så det, och det är, vill jag bli på gott humör exempelvis, som Stefan började prata om, då lyssnar jag helst på henne. Men alltså jag kan, nu har jag lärt mig att lyssna på, från allting, till från dansband till opera till rock. Jag har brett utom rapmusik. Men sen har jag upptäckt en som spelar flöjt. Något fruktansvärt bra. Jag ska inte säga fruktansvärt. Väldigt bra, ska jag säga. Och det är en helt fantastisk man som har varit med. Samfiri, eller vad han nu heter. Jag kommer inte ihåg namnet riktigt. Så att även där finns det musik som är... jättebra. Stefan? Ja, nej. Jag tänkte bara säga att jag måste snart lämna här nu. Om inte ni har något annat att tillägga när det gäller musiken, så du... Är det någonting som är gratis nere på i Göteborg? Nej, det tror jag inte. Det finns väl inget som är gratis längre. Ja, är det Göteborgs kalaset nu? Ja, det fyllde 400 år. Är det den här veckan? Jag tror att jag håller på ännu. Jag är inte insatt i så mycket. Men vad jag skulle vilja säga till Henrik, eller Wolf, ursäkta. Det är så här. Bjud in. Jag har ringt till dem här i Göteborg. Bjud in den här tusen. Så får göteborgarna. Hon kan uppträda på Skandinavium. Det blir säkert proppfullt. Ja då. Så fick folk reda på vilken bra människa det är. Vilken hon är bra på att sjunga. Mm. Det är annat än de här rapparna. Usch ja. Vi kanske ska runda av nu. Nu har vi hållit på 1 timme 53 minuter och 34 sekunder. Sista klämmen innan ni går till groggen. Nej, vad jag skojar. Jag kan ju inte ta någon grogg. Jag har ju fan jour, Morgan. Ja, men det märker vi inte dem. Polisen märker det när jag kommer med bilen. Ja, skoja bara. Ja. Nej, men tacka så mycket, Morgan, för idag. Och alla andra i panelen. Katarina har redan tackat. Och alla som var med i chatten. Så nu ska jag
Ska jag fortsätta? Jag ska in i en ny live nu klockan 11. 11. Det tycker jag var väldigt bra som Grisolle skrev. Du är för jävla bra, Morgan. Fan, bra till din kompis. Ja, det är bra. Ja, ja. Nej, men vad var det nu, Stefan? Du säger, du har sagt färdigt vad du tänker på. Ja, jag är färdig. Ja. Tin, var det... Bra, tack så mycket för idag. Det var trevligt att vara med här. Och nu ska jag gå ut med min lilla schäfer från Rumänien som jag har tagit hand om. Usch, nu smugglar du hundar också. Jag bara skojar med det. Okej, vi ses. Hej då. Tack för att du kom in, Tin. Tack, hej. Hej. Jo, men jag tänkte säga, synd att alla bara droppar av. Men som sagt, jag har inte haft lagt ut någonting på 9 månader på min kanal. Och det finns anledningar till det. Nej, men jag har faktiskt hittat sak som jag vill säga. Det är väldigt mycket märkligt folk. Inte bara en del som har kanaler, utan många i chatten också som inte har alla hästar hemma. Tyvärr. Ja, det är sant. Men det är bara, jag kommer lägga ut ett avsnitt, sista avsnitt förmodligen på min kanal. För att jag känner att det är för mycket motstånd. Det är för mycket idioter. Mm. Så att ni som har följt mig eller ni andra också, det kommer komma om ett par dagar max. Mm. Det kommer bli bra samtal med en bekant som jag har. Mm. Som är väldigt vaken. Så följ gärna med. Ja. Tack Morgan för att du fick vara med. Tack Stefan. Tack alla andra som var med som har droppat av. Ja, och även Katarina. Sen ska jag vilja säga till de på chatten. Många mer tummar upp. Så är ni snälla. Och så prenumerera på allas kanaler. Gör det. Även om ni inte gillar det så kan ni göra det ändå. Ni behöver inte titta eller lyssna. Så att, så är det bara. Ja, så önskar jag både Katarina som inte är här. Och dig Stefan. Tin. Och Wolf, Hennix, en trevlig helg. Ni får ha det jättebra. Var rädda om er där ute. Ja, ha det bra allihopa. Vi säger så. Hej, hej. Det här var allt från våran live idag. Ha det så bra. Säger vi. Hej. Hej då. Hej.